Hej! Är du precis som jag lite osäker på vilken lina du ska välja till ditt abborrfiske? Ja, men häng med i den här videon så ska jag ge dig mina tankar på vilken lina jag tycker passar för vilket typ av fiske. Precis som jag sa förut så var jag lite osäker förra säsongen vilken lina jag skulle ha till mina rullar när det kom till abborrfisket. Så jag tänkte jag skulle gå igenom lite vad jag har kokat ner, alltså mina ytterst personliga tankar till vilken lina som passar vilket scenario och vilken typ av rulle. Jag tänkte gå igenom vilka linor jag hade primärt förra säsongen och utvärdera dem lite för er och säga vad jag tycker. En lina jag hade, eller min flätlina, som var den flätlina jag körde mest med, det var den här. En Suffix Matrix Pro 0,12 mm. Jag köpte dem billigt på Dollar Store. De är just billiga. En lina jag har haft otroligt mycket problem med. Ingenting jag kan rekommendera för er. Den har trasslat, den har gått av, jag minst anar det. Och bara helt enkelt stökat. En annan lina som jag körde med, nu har jag inte rullen till den här, men det är en Spiderwire 0,09 mm. Den linan har jag varit otroligt nöjd med faktiskt. Den har funkat betydligt bra, så det var den linan jag körde mest med när jag körde flätlina förra året. Sen så gick jag in och skaffade mig de här. Det är Strikings Torgrade fluorocarbon, 100% fluorocarbon. Det är 15 punds har jag kört med och jag har kört med 8 punds. Jag tänkte gå in till användningsområdet till er sen. Vilka rullar jag hade dem till och vad det var. De här går att köpa på borrebutiken.se och de kostar 169 kronor för 183 meter lina. De finns i storlekar 6, 8, 10, 12 och 15 punds. Helt enkelt. Bra, och det som är så roligt med dem, det är att de har en liten sugkopp längst bak. Vilket gör påspolning av lina i båten till exempel ganska lätt. För du kan trycka fast den på någonting, en plan yta i din båt. Så kan du spola på rakt där. Liner jag ska testa i år helt enkelt är Sunlines. Den här fluorocarbon sniper, den är också 100% fluorocarbon. Den här är 10 punds tänkte jag testa. Och jag tänkte testa Divas J-Braid. Nu tänkte jag gå in på vad jag använder primärt de olika linorna till. Flätlinan har jag haft mest på mina haspelrullar. Det är någonting som jag tycker har varit bra till haspel. Jag tycker det passar ganska bra där faktiskt. Jag tänker även faktiskt testa till mina multirullar och köra flätlina i år. Det man kan tänka på med flätlina, det är att den flyter bättre. Ja, den flyter helt enkelt mer än vad fluorocarbon gör. Fluorocarbon sjunker för det är högre densitet i linan, vilket gör att den drar ner betarna bättre. Så fiskar du mycket med jerkbaits och även jiggar och sånt, så tycker jag att fluorocarbon är riktigt bra. Det som också är en bra fördel tycker jag med fluorocarbon, det är att du känner peten väldigt, väldigt bra. Det gör du med det här också. Man kan tänka på att det är mindre stretch i flätlina än vad det är i fluorocarbon. Vilket gör att om du har beten med ganska finessiga krokar eller små krokar, mycket, säg trekrokar och sånt, kan du slita dem ur munnen på abborren mycket lättare om du har flätlina. Flätlina funkar fantastiskt bra om du ska köra till exempel poppers eller grodor och sådana saker över gräs. Alltså, överlag om du ska köra gräs och sånt, dra igenom grejerna, då skulle jag säga att den här flätlinan är betydligt bättre. 8 punds fluorocarbon har jag faktiskt kört på en haspelrulle till finessfisket. Lite dropshot och sånt, för jag har ett Westin V3-spö, finessspö. Och jag har inte riktigt gillat flätlina till det. Jag tänkte testa det lite mer i år, men jag körde primärt denna 8 punden på det spöet. Och tyckte den var jätteskön. Som sagt, jag känner peten lite mer, får ner grejerna nere i botten. Jag var faktiskt ute och tittade lite när vi fiskade, jag och Micke, och på hans live. Och då såg man ganska tydlig skillnad. Hur mycket snabbare fluorocarbon sjunker kontra flätlina. Det var ganska stor skillnad faktiskt. Så det är 15 pundarna har jag mest haft mina multirullar. Jag har haft den på en SLX DC 151. Funkat jättebra. Jag har varit supernöjd med den faktiskt. Trasslat ganska lite, kastat bra. Vart supernöjd, måste jag säga. En stor fördel kan jag tycka också med fluorocarbon, det är om du ska knyta
direkt på ditt bete. Till exempel jiggar, vi pratar Texas rig, ja, free rigs, allting sånt där du har liksom någonting som löper. För jag brukar köra bullet weighten till exempel på Texas riggen, bara rakt av på den. Först på med den vikten och sen på med köra en knut rätt i kroken bara med detta. Så har det funkat bra. Samma sak med free riggen. Har också funkat superbra till det faktiskt. En annan lina jag försökt testa lite förra året var den här. Strofts. Det här är en monofilament. Monofilament flyter mer än vad både flätlina och fluorocarbon gör. Så denna linan skulle kanske passa bättre till poppers och sådana saker. Om du vill ha betet liggandes uppe. Det här är en low stretch lina. Så den ska vara lite stummare än vad de vanliga monofilamentlinorna är. Jag vet inte om vad jag tycker om den. Jag testar lite grann. En grej som man kan tänka på med fluorocarbon, det är att det är ganska stryktåligt faktiskt. Det klarar ganska mycket skrap mot stenar och sådana saker. Så det har funkat väldigt, väldigt bra. Jag har ju givetvis fiskat lite med tafsar och så vidare också. En tafs som var lite av min go-to när det kom till abborrefisket, det är den här Suffix-linan. Fluorocarbon 0,37 mm. Om det har varit lite gädda och sånt, så jag misstänker att det är det. Då har jag kört på den. Vet jag att det är mycket gädda och även lite gös och bröte i närheten, då har jag gått upp på den här. En darts, och den här är på 0,63. Också funkat super, super bra. Vill ni vara lite mer stealthy så kan jag rekommendera den här rackan. Det är en Wolfram-tafs från Mikado. Går också att hitta på Borre-butiken faktiskt. Så det är det jag har tänkt att köra lite med i år. Hur ser ditt fiske ut? Vad kör du med för lina på dina rullar? Kommentera jättegärna där nere och kommentera framförallt om du tycker att jag har fel i någonting av det jag har sagt. Och rätta mig gärna. Eller kom med input. Det tycker jag är superbra. Prenumererar du inte på kanalen så gör jag jättegärna det. Jag har ett litet mål att jag vill nå 1000 prenumeranter här i år. Ja, det tog jag på kan man säga. Vilket är skitroligt. Så följ jättegärna min resa. Tumma upp det här klippet och det kommer lite mer. Jag har en lite roliga videos på gång. Så vi får se var det landar. Fram tills dess, ha nu en fantastisk vårfiske. För nu är det ju så att våren är intågande. Abborren kommer vara i stöten. Testa lite nya roliga feta tekniker. Ja, allt sånt där. Tajta linor. Ha det gött. Jag signar ut. Vi syns. Peace out.